Välkommen. Den här maskinen kan allt på jobbet. Faxa, kopiera, scanna, skriva ut. Men vad klarar den efter jobbet? Vi ska testa. Hopp, hopp. Vi är två här. Det här går bra. Ljus och lycklig tid. Ja, kom igen då! Ljusa nätter. Nu går vi och relaxar. Toppen bra. Fantastiskt. Åh, det där var bra. Vilken maskin.